Flera gånger då jag växte upp så såg jag den här synen framför mig. Hur jag gick fram till min fars kista. Jag trodde inte att det skulle vara 45 år när det skedde, men jag är mycket tacksam över att det inte skedde tidigare. Naturligtvis så är det ju ändå svårt. Det är ett avstamp. Det är ett ansvar. Nu är det jag som är den äldsta.